Ronny Persson, fanbärare ikväll. Berätta. Ska bli jättekul, spännande, lite nervöst, för jag vet ju inte riktigt vad det innebär. Men att bära fanan känns ju för mig att det är rakt in i hjärtat. Och blågult och en fana och få leda svenska truppen in på 2018s paralympiska spel. Wow. Vad tänkte du när du fick det här beskedet? Faktum var att jag hade tänkt tanken att det vore ju ballt som tusan att bli fanbärare. Men jag hade nog inte vågat tro och hoppas riktigt på det. Och så ringer Niklas Grön precis när jag har en liten break på en utbildning jag håller. Och så berättar han det och så säger han, ja, och så får du inte säga det till någon. Jag vill ju skrika det rakt ut. Hallå, jag ska bära fanan. Men det gick ju bra. Och nu är jag här, så nu känns ju allting okej. Taggad? Taggad till max. Härligt. Är det någonting du vill säga till tittarna hemma inför kvällen, med tanke på att du är den som går först av alla rätt in och visar vad vi går för? Jag tycker att man ska se till att man har kaffet klart, man sätter sig i tvn och sen njuta av alltihop. Jag ska bära fanan med stolthet och jag ska leda in truppen. Så sätt er ner och njut. Tack.